många där ute behöver min hjälp. En var så ledsen och en hade ont. En har en snuva som aldrig tar slut. En låg så ensam in under ett blad. Men Aston, alltså hela huset är ju fullt med stenar. Vad ska jag göra av den här? Den kan vara där. Men alltså, det är ju stenar precis överallt. Var man sätter sin tass, då sätter man det på en sten. Det är som att gå omkring på en stenstrand. Det finns en strand. Ja, och där är det ju stenar överallt. Aston, vi vill visa dig ett ställe. Kanske dina stenar vill åka på semester. Alla måste med. Alla. Ja.